Inside IFK presenteras av Infab Kommunikation, Sparbanken Skåne, Alten & Company. Hade jag fått med mig Stian Tönnesen som gör sin första hemmamatch för IFK Kristianstad i handbollsligan. Du måste vara nöjd med den här insatsen. Ja, och det blev väl sån premiär som jag spådde att det skulle bli. Tycker vi gör en egentlig jättebra match. Har chans till att döda den flera gånger tycker jag. Men är lite slarviga, både Niklas duktig mål och plus att det, vi slarvar får nog onödiga två år och så. Annars så tycker jag att vi har grepp på matchen. Så det hade känts surt om vi hade tappat poäng idag, det måste jag erkänna. För en annan som har sett mycket av IFK innan och det som vi ser nu då, så känns det som att ni har ett styrning ute på 9 meter med Helt Jepsen på ett annat sätt än vad vi har sett innan. Berätta lite om det. Nej, men Mattias är ju en väldigt spelskicklig spelare och det gör det lättare för också oss på bänken när vi har en hjärna som är på plan också och kan hålla i trådarna, liksom lite som spindeln i nätet. Sen så har han den coolnessen som han har på slutet också och avgör liksom och bangar inte där. Så det, alltså det är, idag var det jättebra. Du berömde Kraft i Ystad, men Espen var väldigt duktig, inte minst i första och en bit in i andra också. Ja, och där tycker jag att det liksom med de räddningarna och det goet vi har där, sen så liksom vi leder med 4, har kontering, bränner den, sen så får de liksom... Vi ska leda med några bollar i halvväg, sen står det 1 bara. Och samma med i andra, där liksom när vi får det flowet, sen så ska vi inte slänga bort det. Men det är början av säsongen, om vi vann med 1 eller om vi vann med fler. Men det är någonting vi får jobba på. Jag pratade med Peter Gensel lite snabbt här innan du kom. Han sa det att den här publiken idag gjorde nog det som var avgörande i slutändan. Ja, och det hoppas jag också i framtiden. Jag har varit på andra sidan och liksom det är en fantastisk publik och det ska de ha eloge för. Det hjälper oss otroligt mycket, både spelaren på plan och, ja, och man själv också på bänken. Det är fantastiskt roligt. Grattis den här vinsten första idag i handbollsligan. Jo, tack så mycket. Inside IFK presenterades av Infab Kommunikation, Sparbanken Skåne, Alten & Company.